23, 19 för Ma2b. Ma2b ser vux. Ma2a, 24, 19. Ma2c, 23, 18. Avgör om funktionen är ett största eller minsta värde och bestäm värdet. Ja då. Hur gör man det? Ja, då måste man kolla bara x upphöjt till 2. Den här har minsta värdet därför att det är positivt. Så ska vi titta på vilket värde är det. Minsta värdet, förlåt, vad är det för det? Ska vi titta med, börja med A. Så har vi, för att göra det så skriver jag att det ska vara x är lika med, i är lika med 0. Varför det? Så att jag kan använda pk-formeln. Så har jag p som är negativ 6. Och så använder jag symmetrilinjen som är x är lika med negativ. Och sen har jag negativ 6 dividerat med 2. Så har jag 3. Så min symmetrilinje är 3. Och när man vet symmetrilinje, då kan man räkna den minsta värdet då. Så har vi i är lika med 3 upphöjt till 2 minus 6 gånger 3. Så har vi 9 minus 18. Så i, eller det minsta värdet, måste vara negativ 9. Så minsta värdet för a är negativ 9. Ska vi titta på b. En annan penna. B. Så har vi negativ där. Så det betyder att det är största värde vi har. Så om jag sätter in den i ekvation igen. Så har vi 2 minus 2x minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Så att jag kan använda pk-formel då. Då har jag, om jag dividerar allt den här med negativ 1. Och sen gör jag ordning. Jag behöver inte göra ordning än. Nej, det ska vara 2x negativ 2 plus 2x plus x upphöjt till 2 är lika med 0. Och kan jag göra ordning på den så att ni behöver inte göra ordning om ni kan redan. Men det är lättare att se här att x upphöjt till 2 det är 2x negativ minus 2 är lika med 0. Då har vi p som är positiv 2. Hoppas att jag gör rätt nu. Så symmetrilinjen är negativ. P dividerat med 2. Så har vi negativ 1. När man vet symmetrilinjen så kan man räkna. Här är det minsta värde. Minsta. Ska vi räkna högsta värden då, eller största värde, så y är lika med. Har vi den. 2 multiplicerar minus 2 multiplicerar med negativ 1. Minus negativ 1 i kvadrat. Så har vi y är lika med. Ska vi titta. Den där blir 4. 2. Det blir positiv. Så har vi 2 plus 2 är 4. Och sen den här blir positiv, så har vi en till negativ där, så minus 1 blir det. Så det ska vara 3, det största. Så vi tittar på C. Jag flyttar så att vi så här. C nu då. Så vi sätter C. Och det här också är positiv, så har vi minsta värde igen. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 10 så har vi är lika med 0. Och p är positiv, förlåt. Så har vi symmetrilinjen blir negativ. Har vi 6 dividerat med 2 så har vi negativ 3. Och det minsta värde måste vara negativ 3 upphöjt till 2. Plus 6 gånger negativ 3. Plus 10. Så har vi 9. Positiv 9 minus 18. Det måste vara negativ 9. Plus 1. Då har vi y är lika med 1.
Det minsta värde är ett minsta värde. Och då tar vi D. Pausar lite. Okej, då tar vi D. Då har vi negativ, så förväntar vi att det ska vara största värde. Så har vi negativ 5x upphöjt till 2 plus 15x minus 10 är lika med 0. Om vi dividerar allt det där med negativ 5 så att vi får bara x upphöjt till 2, så har vi x upphöjt till 2 minus 3x plus 2 är lika med 0. Så har vi p som är negativ 3. Så symmetrilinjen nu är negativ. Och sen har vi negativ 3 dividerat med 2. Så har vi 3 halv. Eller 1,5 kan ni skriva. Och sen ska vi titta på största värden då. Största värde. Så har vi negativ 5. Multiplicerar med 3 halvor. Upphöjt till 2 plus 15 multiplicerar med 3 halvor minus 10. Och så har vi y är lika med negativ 5 multiplicerar med 9 fjärdedelar plus vi har 45 halv är det minus 10. Ja, minus 10. Minus 10. Så vi höja lite. Så att vi ser. Och då y, eller det är lite mer komplicerat den här. Jag vill inte använda. Då har vi 45 halvor då. Negativ. Nej, inte halvor. Fjärdedelar. Fjärdedelar. Plus. Om jag gör den här till 40, till gånger 2. Gånger 2 där så att jag får 4. Och om jag, det finns osynlig 1 där. Så om jag multiplicerar det med 4. Med 4 där. Så har vi 90 fjärdedelar. Minus. Har vi 40 där. Fjärdedelar. Så y är lika med. Har vi negativ 45 plus 90. Så har vi positiv 45 minus 40. Så har vi 5 fjärdedelar. Eller om ni vill så det blir 1,25. Så det här är det största värdet.